And we are back. Vi är tillbaka och avsnitt nummer 8 ska nu spelas in. Jeez, 8. It goes so quick. Ja, That's det 2 går fort. months. Men det är väldigt, väldigt roligt. Det blir roligare och roligare detta. It is fun. I do not mind it. And we are we're two pastors in Jönköping. And we're talking about faith and life and how to find home in yourself and where you're at, wherever the path may lead. Hitta hem Hitta hem. med Josh och Daniel. That's it. Och ni får gärna gå in och följa oss även på Instagram. Josh har fått Pippi på att lägga ut små reels, vilket jag tror är väldigt roligt. Så följ med och kolla dem. I mean, dare I say, I call myself influencer at the old cocktail parties. It's just like, oh yeah. No, not at all. But I'm learning. Och jag är så långt från influencer man kan komma. I will say, though, we can talk about a little bit. I'm learning, because I speak English, you speak Swedish, as you hear, that people like Swedish. Our audience is Swedish, okay? And so it's funny to look, like the highlights, that when you speak, people listen. And when I speak, no, but you can like see when people listen to like who, and it's like, oh, I might think I'm fun, but yeah, people like the Swedish. And so I got to think about that, about like Swedish text or whatever, but that's... Min första reaktion på det är att det är lite obehagligt att du kan se när folk slutar lyssna. Yeah. Det är verkligen ett övervakningssamhälle även in i det lilla. Yeah. Sen är jag inte orolig för dig. Men it's pretty wild. We got like 10 seconds. ja. Max, it feels like. But that's the way it goes. Here we are. Men styrkan med denna podden är ju att vi är två personer från två skilda kulturer med två olika språk, men med ett hjärta. Yeah, I got some different angles. Got some vinklar, some coming in. And I think it's been a fun thing. It's just been fun to do with you. So we're going to keep doing it, and we'll see where it takes us. Ja, vi fortsätter. So thanks for listening. Subscribe if you haven't, and we'll get into it. Today we're talking about our picture of God. Guds bild is Guds how... bild. That's like... How do you translate that? Our picture... Like God's picture? Our understanding of God? How we see God? Ja, vår förståelse av Gud och också hur, kanske ganska mycket tror jag vi kommer handla om hur olika kulturer och miljöer formar vårt sätt att förstå och nyansera en eventuell Gud. And I would say like, yeah, we'll get into it. I think you'll lead, but it's a little spoiler alert. It's a lot of contextualization. It's a lot of contextual. Where you come from, how you grow up, your experience, how you understand the world will impact and affect how you understand God. Och så tror jag det måste vara, för jag har jag vet inte om det är en sund eller barnslig eller kanske både och, tro på att människan föds ändå hyfsat oskriven. Och beroende på vad man får se, om man får läsa, vad man får lära sig, så formar det vårt sätt att se på samhället. Jag tror inte det är en skillnad på en bebis som föds i Afrika eller i Ryssland eller i Sverige eller i USA. Men de första intrycken det vi ser runt omkring det ger oss glasögon som vi möter omvärlden på. Yeah. And I would say maybe another spoiler alert is important to understand that your sin på Gud, your understanding of God may not be the entire whole truth of all things. Det är ett understatement. Jag skulle säga att du kan utgå ifrån till 100%, jag ska vara väldigt tydlig. Yeah, sure. Till 100% kan du utgå ifrån att du har inte en fullständig syn på Gud. Och du behöver möta massa andra traditioner för att få en mer hel bild av en Gud där. Men att omfamna honom fullständigt, då kan jag säga att då är det inte Gud vi har med att göra. För han är mycket större än vad vi kan tro. I hope so. I mean, I have the right. I mean, I know that I'm right. So. Ja, du är den enda av oss som vet det. Yeah, I think that's a spoiler. I think it's important. Like, we're going to talk about how we see God and how we come at different angles from that. And it's fun because we grew up two different cultures, different contexts, two different languages, two different everything. And I feel like it's exciting to see where we end up here because I'm excited to hear what you got to say. Ja, men jag målar gärna ut med större penseldrag först. Och då tänker jag
enligt den kristna traditionen, om vi ska måla ut det största penseldraget som finns och gå tillbaka till allra första tiden. Det finns ju en beskrivning i början av Bibeln att Gud vill livet, Gud vill människan. Och av ömhet, av kärlek och omsorg, av kanske också ren och skär glädje, så skapar han människan. Detta är den bibliska berättelsen. Och då beskriver Bibeln att det var övermåttan underbart. Det är kanske ett svårt ord, men extremt bra. Övermåttan underbar till och med. Det tycker jag är fint att tänka ibland, att människan är övermåttan underbar. Tov, as they say in Hebrew. Ja, tov. precis. Yep. Och det tror jag man skulle behöva meditera lite mer över. Och sen beskriver Bibeln också att människan är fallen. Det vill säga att människan har en benägenhet i sig att gå mot det mörka. Så både övermåttan underbar och en benägenhet att dra åt det mörka. Och det är bara att titta in i sig själv eller samtala med någon du känner eller titta på nyheterna, så inser vi att människan har en benägenhet att dra åt det mörka. Och det tror jag att det kan vara enklare att tro på det än att det finns en Gud. Yeah, I like to call it it's the chapter 1, chapter 3. Genesis is first of Moses bookend. Yep. First of Moses bookend, Genesis 1, very good. Just like we are created a part of God. God's avbild, or a part of God exists in each one of us. We are just wonderful. Yeah. And then 2 chapters later, it's like, well, så kommer det ett mörkt stråk genom we turn our backs on like perfection. It wasn't enough, and we think we know better. And so there's idea of there's a good and there's an evil. We're both and. Yeah. It's a mix. Yeah. And so the how we understand God, there are different communities that lean heavier on the chapter 3, that we are fallen sinners. Yeah. And then there is more communities that maybe lean towards the chapter 1 of like, well, God made us perfect as we are first. And it's a both and. Ja, och man kan se det i de kyrkliga rörelserna som växte fram, att den kyrkan som kommer från öst betonade tydligt det vackra i skapelsen. Att människan är skapad till Guds avbild. Där fick konsten plats på ett naturligt sätt. Det vackra som människan skapade, det fick en plats också i gudstjänstrummet. Det var en livstillvändhet. Njutning av konst, av mat. Det vackra fick plats. Sure. Det finns många baksidor med det, men ska man dra de här stora penseldragen så växte det fram i den östliga kyrkan. I den västliga kyrkan tog mer sin utgångspunkt i att människan är fallen. Och att människan, det mörka draget skiljer människan så ofattbart mycket ifrån den då vackra gode skaparen enligt den bibliska berättelsen. Och där fick inte konsten alls plats på samma sätt. Den fick inte plats heller i gudstjänstrummet. I would say de protestantiska rörelserna skulle jag säga bär stora drag av det. Och då kan man ju bara säga detta. Det fick fäste i den svenska folksjälen ganska markant. And I would say, like, generally, like, a negative view of the church is like the West took more of the fallen view that you are a sinner. Because if you feel it's like guilt and shame can help you. I mean, it all started with Catholicism. Then we get into Protestantism. But like Catholicism, it's like it's easier to control. You're creating an empire. And so you have a sense of like, well, we can, in the worst view of church, it's like you are kind of like made to feel like crap so that we have the answer. We have the power. Och båda rörelserna har Gud i centrum. Sure. Men det ena är att du skapar till Guds avbild, återvänd till Guds avbild. Det andra är att du är en fallen, du behöver kasta dig på Gud för att få förlåtelse. Så båda har Gud i centrum. Sure. Men det som jag tycker är intressant är, vad gör det då med mig? Vad gör det med människan? But realistic, so you kind of got to the Swedish thing. It's like, so then Catholicism in the West, and then Catholicism came to Protestantism in the 1500s. Men Sverige var katolskt från början, fram till 1500-talet. Okay. Sen kom då
Martin Luther måste man ju nämna i detta sammanhanget och den rörelse som följde efter honom. Marty, as we call him. Marty. Och via, skulle jag säga, inte så mycket beslut om vad som var bra för Sveriges kristenhet, utan det handlade mer om att kungen skulle få mer makt över kyrkan, som då var ganska rik. Så beslutade man att Sverige skulle bli protestantiskt. Och det där kan man se genom hela kyrkohistorien. Ibland talar man pratar om kyrkohistoria, pratar man om att kyrkan har två svärd. Eller att det finns två svärd som styr. Det ena är kyrkliga makten. Och det andra är då vad man skulle säga, alltså staten, regeringen, diktatorer, alltså den världsliga makten som man kallar det i kyrkohistorien. Sure. Och de här två svärden bråkar alltid genom historien om vem som hade rätt att bestämma. Right, classic. Så kyrkan ville ju bestämma vem som skulle leda landet, vem som blir kung och så vidare. Då skulle det andliga svärdet vara starkare. Och det ville ju givetvis inte kungar och diktatorer, härskare, vad det nu må vara. De ville att det världsliga svärdet skulle, så de ville tillsätta biskopar och allt möjligt. Och det där kan man se genom historien, att det är en kamp emellan vem som har makten. So now we got a little bit of historical context. Och Little east-west, little chapter 1 verse chapter 3, how you lean, this is general broad strokes. Then we got the Catholicism and Protestantism, and then we're in Sweden. Ja, så kyrkan har aldrig hanterat makt bra. Kyrkan ska inte vara en maktinstans, då går den förlorad. Men vad får det för konsekvenser då? Ja, man kan bara säga så här. I Sverige känner någon igen Jantelagen? Don't look at me. Don't look at this little American trying to be Swede. No, all about it. Känner någon igen syndakatalogen? Jag tror att det är två konkreta saker som, om inte du och jag, så åtminstone de före oss, har brottats jättemycket med i Sverige. And what do you, let's talk about it. Okay, so I actually don't know the second word, syndikatologen. I know the first word. Jantelagen. And you're thinking that's a Christian, that came from... Alltså det kommer från Danmark ursprungligen. Okay. Någon dansk, jag kommer inte ihåg namnet, författare som skrev en bok där han radar upp 10 eller om det är till och med 11. Ta det lite med en nypa salt nu. Det är ändå länge sedan jag tittade på detta. Saker, vad jantelagen är. Du ska inte tro att det är för mer än någon annan. But is your theory that like there has some like Christian like grund in it? Ja, jag tror att det är kyrkans konsekvensen av att ha tagit sin utgångspunkt i att man är fallen har gjort att det finns en stor grogrund för de här tankarna. Manegen var krattad för att det skulle bli så här. So what did so then you grew up in the church. Jag växte upp i kyrkan. And so connect that to what did the Jantelagen mean to you as like how did that have effect on you and your understanding of God? Jag väntar med lite med den frågan och så tar vi syndakatalogen först. Fun. That sounds like that is a very fun word. Ja, det är ett väldigt och det är en sin catalog. Ja, det är en efterkonstruktion. I can't wait. Jag skulle säga att på nu gissar jag lite här, men någonstans på 1900-talet och så växte det fram och kanske hade sin absoluta ståndpunkt på 50, 60, 70-talet och dog väl ut kanske mer eller mindre på 80-talet och framåt. Då var det massa saker man inte fick göra om man var troende. Man fick inte gå was it an actual catalog? Nej. Det är ju ett efterkonstruktionsnamn, men alla visste detta. It was like not written down but just unspoken. Ja, och jag tror att det hördes i predikningar och det hördes definitivt i när människor tittade snett på en och allt vad det nu var. Dude, give me the list. Men du fick inte gå på bio. What? You can't go to the bio. Nej. Of course not. Nej, men det är ju självklarhet. Get out. Och allt har ju jag menar det var en tanke av att bio och filmerna som kommer visar på ett leverne som ligger långt utanför det man önskade se i kyrkan. Så man försökte skydda ungdomarna från detta. Don't be tempted. Ja, det var by the devil in the film. Ja, det var en god tanke bakom, men det blir så himla fel. Yeah, sure. Du fick inte ha en kjol som slutade ovanför knäna. Okay.
Yeah. Du var tvungen att ha håret uppsatt. Du kunde inte ha håret utsläppt. Wait, you can't have no skirts over the knees. Nej, precis. God, love it. För Yep. Det var Let's be lössläppt. modest. Ja, Yes. nu är vi nog på 40-talet, Yeah. 50-talet. Sure. Okay. Du fick inte spela Hår. lyssna på vilken musik som helst. What did you get to listen to? Så på 1980-talet var det ganska vanligt att man gjorde bränningar av LP-skivor. Okay. Som då stod för For all of our younger bröd. listeners, it's the idea of you burn. It's hard to explain, but there's a burning Ja. on an actual physical disc, Yeah. and then you put that in, and it plays music to you. Det är som en begränsad version av Spotify på en plastbit. Anyway, okay. Du fick inte dricka alkohol. Det var ju verkligen no. No, Du fick inte ha sex före äktenskap överhuvudtaget. Och dessutom skulle du helst inte njuta av det. Yeah. Du fick inte... listan är hur lång som helst. Mm-hmm. Du fick inte spela kort. You can't play cards? Nej, för det var förknippat med att spela om pengar, att förlora sin lön så att man inte kunde försörja familjen. Så allt har naturliga ursprung. Sure. Det är bara tokigt. And so, yeah. Så massa sådana här grejer fanns. But I would say it's kind of that stuff. Kind of, if you're not in the church now, you like don't really know much about it. You kind of like if someone's like, oh, what are some things you know about like that Christians can't do? They'd probably say these things. Like it's in the minds Ja, of alltså the culture. varenda 70, 80, 90-åring har stenkoll på detta. Det är Even jag helt like säker på. probably 50. There's a general understanding. Ja, kanske. Men inte under min generation tror jag inte man har det med sig. Sure. Okay. Men det finns ju oskrivna lagar i varje samhälle. Vad man får göra och inte göra. Man får inte gå före i kön i Sverige. Yeah. Det är I've made that mistake more than once, det my är brother. ett straff på det. And the straff is not actually being no one's saying you've done wrong. It's just the look. Ja, och det finns ju ingenting som kan göra en så arg som när någon går före i kön. Men man skulle aldrig någonsin möjligen säga ursäkta, gick det fel. Yeah. Okay. Ja, så det finns massa oskrivna lagar och det här var en stor del av kyrkan och jag tror att det bränt så många människor som bara fått med sig ett enda big no. I don't see why I would burn anybody. That just seems like some great rules. Ja, men är det tillräckligt starkt? Är det tillräckligt starkt? Absolutely. That was sarcasm. Ja. Yeah. Och jag tror att man kan dra parallella linjer med detta ända ner från en god tanke. Människan är fallen. Vi behöver verkligen Gud. Och så blir det fel fokus att man åker ner i diket. Att vara kristen då får man inte göra något roligt. Att inte vara kristen, då får du göra allt roligt. Det finns ett litet uttryck som är ganska roligt. Stor och stark går till folkets park. Liten och klen går till frälsningsarmén. Hell yeah. That was too good. That makes me want to be in church, baby. That is the worst. I'm just like, I'd be so embarrassed. I'm embarrassed now to be that. I'm embarrassed now as a Christian, as a pastor. I'm just like, oh. Så kyrkan med grovt tillhyxat skulle jag säga att frikyrkan framför allt blev en plats för människor som var väldigt dåliga och som behövde kasta sig på Gud. Men i praktiken var det ju inte så. Utan i praktiken fick ju människor ordning på sina liv när man kom till kyrkan. Man fick en hjälp, man slutade med alkoholberoendet var extremt utbrett på 1800-talet. Okay. Och man söp bort pengarna, spelade bort pengarna och helt plötsligt upprättades ju människor. Fick en moral. Vilket gjorde att kyrkan var ju en plats för att återupprätta familjer till att leva ett gott liv. Så This is like ja, men detta är frikyrkans begynnelse på 1800-talet. Yeah. Så det var ju något väldigt, väldigt vackert. Men allt det vackra tenderar ju också ibland att dra åt pipan och det tycker jag är vad som hände. Så en stor omsorg, en stor känsla för människan men också en stor tanke på att eftersom människan är fallen tenderar man alltid dra åt det mörka. Då måste vi bygga staket. Och då ska man vara innanför staketen. That's how you keep yourself safe. Don't drink, don't play cards, don't go to the bio, don't do the things, and then you're gonna have this safe little staket, a little room to move around, and then it's all gonna be good. Och vad gör det då med gudsbilden? You're softballing yourself
hit it out of the park. What does Ja. that do? Ja, men nu har jag lagt upp så nu ska jag smasha. Men det är väl självklart att man får en bild av en gud som är ganska sträng. Och som säger du får absolut inte göra de här grejerna. Men om du omvänder dig, du bara använder massa bibelord. I den kontexten funkar de jättebra. Omvänd dig, tro på mig, följ mig. Allting. Och det är sant och rätt, men det är inte hela bilden. Så jag är helt säker på att det växte upp så många människor, kanske till och med hela kyrkotraditioner, med en gudsbild där Gud är sträng, där Gud är kontrollerande, där Gud väger och mäter, där Gud inte vill ta i oss med tång. Finns till och med en av de absolut mest betydande böckerna som är skrivna i Sverige, där man beskriver människan som en rostig plåtburk som ligger på marken. Och då kommer Gud som i sin nåd tar en pinne och lyfter upp plåtburken med pinnen. För den är så bedrövlig så han vill inte röra vid den med handen. Men han lyfter upp den och formar någonting vackert av det. En sån text skulle du aldrig hitta i just kyrkan. Och då tar man inte lätt på fallenheten där. Men där har man ett helt annat språkbruk om människans värde. So I guess... Jag tror att det är Rosenius som skrev den. What is that? Okay, so personally, so did you go around just feeling like a piece of crap all the time? Ja, men det har varit en del av mitt liv. Because it's like this. Jag gör inte det längre. Yeah, I would say there's some universal things, even in the U.S., like the whole not going to the film, the alcohol, like there's like a universal thing. I would say it's cooked down a bit when you add Jantelagen, the culture of Sweden, to this Protestant type, like fallen person church theology. And so I guess I'm more interested like because it's both like you feel like crap. Like the worst part of this of like you're a sinner, you're a piece of crap. You go around feeling like a piece of crap. But then in Sweden, you're also like it's also the culture pressing like you feel like in a safe staket in church, and it's like an anstrengt good. But then like the culture is also like don't stand out. Don't say you can be like almost the best at something, but you're like, oh, like I'm not that. Don't like brag. Just like don't like yourself. It's where I go. It's like basically like you have to love yourself, but don't say it out loud. Jo, och där finns ju massa saker i Bibeln som talar om att högmod går före fall. Och att ödmjukhet är den rätta vägen. Och jag tror det är jättefriskt, jag tror det är jätterätt. Men i den här kulturen blir det ju sjukt. Det vill säga att du kan inte ens säga att du är bra på något, för då skulle man riskera att vara högmodig. It's crazy. Och om du skulle berömma mig och säga vad du är duktig, så ska jag säga äsch. Men det är tokigt. And alltså. I mean, there's not better or worse or anything, but I think there's what we're talking about. There's always consequences to the culture and the way you understand God. Ja. Like for good or worse. And I would say the consequence is like I can proudly and throughout my childhood be like, I love myself. Like I'm pretty awesome. And every time I say that to a Swede, they just like get like what you're doing now, this little smile of like, and just like this is like that is something that generally speaking, like you're supposed to feel that in Sweden, but you would never say it. Nej, inte historiskt sett. Jag tror att det är annorlunda. Yeah, sure. Men historiskt sett så är det definitivt så. Då är man en tokig konstnär som är lite utanför samhället, som inte är riktigt 100. That's really who I'm a little like that. Ja, a little weird. Just a weird. Just a little bit on the outside. Jag tänker att det finns i hela vårt system att vi är mottagliga för det som trycker ner, får jag uttrycka mig så starkt. I think the bummer is as an American coming in and like hanging out with Swedes all the time, I would say like it's a bummer because all I want, my goal is just like, okay, I want people to love God and love themselves, love others. Love God, love others, and like love yourself. Just like got a lot of love in, fill yourself up, and then it'll just come out naturally. Just hang out, and this energy, this spirit is just going to flow out, and we'll all be built up in love. That's like the naive, just like, that sounds great. But I think like Swedes truly have a hard time with loving themselves
because maybe it's the sin Catalogen, and it's definitely Jantelagen, but it's just like, and this inability to be like, I think it's just fascinating that you're just like, you're not supposed to be good at anything, because if you stand out and are good at something, then you're doing something wrong, because you're supposed to just fit in. But like, God loves you, right? So I don't know how you like you connect, like, okay, I'm loved by God, and I'm like, I'm loved, and I'm awesome. But like, you guys like understand that, but there's this, I don't know. What was it like growing up and like, Nej, men jag tänker att i och med att den tanken har varit ganska naturlig i kyrkan, så tror jag att det är lätt att man inte reagerar på att jag går ju faktiskt runt och inte tycker om mig själv. Utan jag tror att det är så det ska vara, för då blir jag ju beroende av Gud. okay. Ända tills man möter någon tok från USA eller möter andra traditioner eller börjar sätta sig ner och samtala och be om själavård eller träffa en psykolog och inse att det är någonting här som inte är sunt. Jag kan inte gå runt och tro att jag är fel. It just doesn't sound fun. Nej, men det är inte så himla kul heller. No, and I would say in the U.S. culturally, we're not socialist, like democratic socialists. So the idea and the worst part of us, we compete with one another from a young age. We compete and try the opposite of Swedes. We literally try to stand out. How can I be better than this person? Whether it's personality or charm or grades or sport, like the whole point is like, how do I like choose me on your team because I'm awesome, and we compete for those spots. Ja. And Och för mig är det mer så här, undrar om någon vill fråga mig. Jag är nog inte riktigt värd det, men kanske. And so, I guess maybe to continue the conversation of the Stakiet. You grew up in the church, born in the church, as you say, and I didn't grow up in the church. So I luckily didn't like grow up with a lot of baggage or in a lot of sense. But one of the first images I had is about fences. Stakiet. It's about fences, and if I can share a story. A mentor of mine who's was a female pastor in the States. Her name is Judy Peterson, and incredible woman of faith, and Jag har faktiskt träffat Judy. Yeah, she's wonderful. Shout out to Judy. And she helped form the person I am, and this was in my like 19, 20, 21-year-old Josh. So later in life, and one of the images was she told a story about when she walked across the country. She walked across the United States. It took like 2 years. And she was in the middle of Wyoming. And Wyoming's like huge. It's like the north of Sweden. It's a huge piece of land, and there's nothing there. And there's like signs that say, like, be prepared, signs for cars. So when cars go, like, next 100 mil, there's like no gas, there's no food, there's nothing. So be prepared if anything happens, like on the sign. And she's walking past that, yeah? And so she came up to a rancher. There's a lot of cows all around. And from every direction she couldn't see, there's nothing, just nothingness. Just like open land, but there's cows all over. And she's like, where did all these cows come from, and like, where are they going? And then a rancher came on his horse, and just nothing on all directions. She started talking to the rancher, and she asked the rancher, she's like, how do you keep them safe? Because these cows were the rancher's cows. And the rancher was like, basically, very like rancher-like, he's like, out here in Wyoming, we don't build fences. We dig wells. And the idea in the rancher's mind is if the cow wants to live, it doesn't need a fence, but it knows where the source of water is. Yeah. The source gives life. So the cow gets to decide. And of course, he's not worried. There's no one's going to kill his cow. There's no one around for miles and miles and miles and miles and miles. And if they want to live, they go to the source. And I think and I was given that image of how I should understand God. And this is like one of my early like church thing. I didn't like grow up in the church. So this is like, okay, there are no rules or stakiet. And that is not what keeps me safe. I can be I can be out and dance out with God and do my thing,
and it's all good. I don't need to be afraid that I'm gonna like step on a mine and like blow up or like drink alcohol. I'm like, it's all over. I'm not worried about the stakiyat, but I do need to have direction in my life. I need to direct myself to the source because that is what is going to give me life to keep going. And Jag skulle säga att min tonårsperiod var jag en tokig kossa som var beroende av staket. yeah, Men jag hittar aldrig källan. so when that change? Det förändrades när jag gick sönder. När jag inte orkade längre hålla den här... för jag skulle säga att konsekvensen blev att jag skulle bära Gud. Yeah. Det kan man säga är ganska jobbigt. Så någonstans med hjälp så får man börja formulera något annat, hitta något annat. Och mer inse att det finns en källa, jag behöver dricka över den. Och då tappar staketerna sin betydelse. För mig, inte säkert så för alla, men för mig var det många års jobb. It's hard to shake the fences. Ja, och jag kanske också är lite trög. Det kan ha med det att göra med. Yeah. Ja. And I would say like so if we're talking about fences and wells, I get if you grew up in the church, like most of my friends have left the church. Get it. They grew up in it more. And the fences are thick. And I think people outside of the church, like looking at the church, like, oh, it's all about rules. It's all boring. What was your uttryck about Folkets Park and it's church sucks because that's your understanding of like all things you can't do. And I would say like there's a lot of work to be done in showing people, explaining to people like it's not about the fences. It's like I feel like that's hopefully the future of the church. It's like okay, let's get rid of the fences. And what do we have left? En frihet. Right. And I would say the thing with För mig är det en fråga om frihet. Yeah. And with the fences, you might all be safe. If you're all Christians, you might be safe in the club. You have these fences to protect you. We all don't do these things, and then we're all safe and mysigt. But I would say like there's no clear like strong middle either. Like the Christ, the source. The source is okay. We're all doing the same thing. We're all protected. We're all doing. We are the right ones. And like we got the fence to show it, to prove it. But like there's actually not much like meat on the bones once you're there. It's just like okay, I'm safe. But like why? Yeah. Och det är ganska instängt, det är ganska kvavt. Och det är definitivt inte intressant att besöka ett sånt. And yeah, so for me I would say like I can do any. It's all good. I'm probably too loosey-goosey, truthfully. But for me the important question is like okay, whatever you do and whatever way you're behaving, like how are you directing yourself to Christ? And what is that doing to you? And I want to see the fruit of that because I know that it bears fruit in my life. Och jag älskar att det är du som talar om riktning och inte jag. Yeah, I don't know. Alltså, och sen loosey-goosey är ju ett ord jag skulle vilja lägga till i mitt vokabulär. I'm a little too, I would say like, because that's what I care about, but I don't really care much about, probably should care more about behavior and like rules and how one should be and one should talk. And I don't know, there's some value to the staket. There's some value there. Jo, men det är klart att det finns vackra saker i det också. Yeah. Men det måste vara en fråga om frihet. Yeah. Men vi kan ta det finns ju andra exempel också. Vi har ju föräldrar. Alla har inte föräldrar, men alla har ju någon fadersbild eller modersbild. Sure. Och det är också någonting som formar vår världsbild, vad vi får med oss från mamma och pappa. Och har man haft en pappa som är väldigt frånvarande och kanske kontrollerande, ja då är det klart att när vi pratar om att Gud är en far så är det ju de parametrarna jag har att jämföra med ända tills jag växer upp och förmår tänka att det finns andra bilder av Gud också. Eller en moder som är där barnet kanske måste bli vuxen för snabbt och ta ansvar för mamman. Så måste barnet kontrollera mycket och det är klart då försöker man kontrollera Gud också. Det ligger i ens... Det är så vi lär oss. Allt det där behöver någon gång avslöjas, föras fram i ljuset och bearbetas. Yeah. För att någon frihet ska få plats. Yeah, and I feel like
more my personal picture of who God is for me. I think I grew up in a family, and I can hear my mother say they're kind of more of like a lower class family, and they had strong opinions, and they did not like the idea of like thinking or like judging others. And they were like pretty wily family, and I love them so much, but they were like, to think that you're better than other people was like the worst thing. And I feel like that's kind of Christian a little bit, but like I didn't grow up in that, but they were like, and so I feel like I have that in me of just like I truly like don't think, like, regardless of who you are, I don't come from like a high class family or anything like that, but there's a sense of like, if you think you do not think you're better than someone else. And I think for me and God, I think I have a picture of like, man, God loves, it doesn't matter what you're doing, who you are, like, where your life is currently. If it's on the high or like you're like out on the street, it's like I have just like this feeling like God like really like cares for you and sees you. And I think I'm a person then that goes around and like tries to see the best in people. And that's done a lot for me. I think I see God really as just like generous. This guy that's not on strength. Like, it's just like almost like too much. Like, God doesn't really care. Just like God cares like where's your heart and where you going. But like, and of course you don't want to be an alcoholic or like an abusive and all these things. There's boundaries. Ja. But generally speaking, God wants you to come to the source. Men det finns ju sunda gränser. Absolut, 100%. det behöver alla människor. Yeah. Jag läste någon, jag kommer inte ihåg, det är länge sedan detta, om det är en bok eller en artikel, eller, jag minns inte det. Men man berättar om att de har gjort ett experiment i USA med livstidsdömda människor. Och där är ju livstidsdom, det är ju hela livet. Och man gjorde ett experiment där de fick möta hästar. Och de fick ta hand om hästar, de fick lära sig rida och så vidare. Okay. Och då märkte de att en efter en av de här föll ihop och grät av de livstidsdömda. Och då frågade han, vad är det som händer? Vad är det som händer? Jo, då sa de, det är första gången jag möter en levande individ som inte dömer mig när de ser på mig. Alltså hästen förmår se mig som en människa. Utan att bry sig om vad jag har gjort, vad jag tänker eller vad jag kanske eventuellt skulle kunna göra, utan den bara registrerar mig som en människa. Sure. Och slutsatsen var det här, Gud har hästögon. Och det tycker jag faktiskt är en väldigt, väldigt tilltalande tanke. Utan att göra en bild av det i huvudet. No, of course. I think that's. I think people walk around. That's the thing with like the bummer of the church is like the worst part is like putting shame on people. I think people generally just like don't. They don't feel great, and I think some shame and some guilt is good. You can be an asshole and like think you're the greatest in the world, but you gotta have a little boundaries. Like, you're not God. You're not the greatest person ever, and then some shame is like, hey, you probably shouldn't like be so mean. It's like, hey, it's just like this is the value of having siblings. Just like you learn, instead of like a solo child, you learn from your siblings. Oh, I hurt people when I say this, or you kind of learn. Oh, I feel bad when I do these things, and I think there's good in that. Ja, det är det. But I think generally it's like, yeah, people go around and like feel, they don't feel. Everyone's got their stuff. Ja. Och sen finns det ju människor som verkligen behöver tydliga gränser. Det finns ju någon presidentkandidat i USA som skulle må väldigt bra av att någon censurerade och gav ganska tydliga gränser. Yeah, it's a little too sensitive because it's 2 weeks out from the election, so I don't want to go down that tunnel yet. 'Cause you might, we'll see, but maybe we can talk about election later. Ja, jag kan inget om USA-valet. Oh, jag är helt blown away. I just did a different pod today about that. But yeah, okay, back to where we at. Ja, men jag tror att alla har ett ansvar att syna lite den världsbild vi har fått med oss. Och jag tycker att mötet med andra kulturer hjälper oss att se nyktert på saker och ting. Sure. Så det har varit min väg. Jag har ju nämnt någon gång innan att jag har läst katolsk teologi exempelvis. Det har ju hjälpt att öppna mina ögon för att det finns ett annat sätt att tänka
Och det sättet ihop med det jag har lärt mig blir ganska fint tycker jag själv. Jag kan plocka goda bitar ur olika saker. Ja. Mötet med dig hjälper till som har en annan tradition. Även om vi inte är så himla olika så har vi med oss mycket olika. Yeah. So I mean, it varies, right? The idea of God's build. I think it's like that's why all these different tastes of church come up. You know, it's like we're all leaning on a little different. Like that's the beautiful thing with faith is like in the Bible is you can kind of you can interpret it in a way that works for you, in some ways. And there is truth, but I feel if there's a spectrum, truth, and then there's love, and depending on what church is like. Well, I personally. I lean towards love. It's just like I think my friends grew up with like, what is the truth? It's a little more like, give me what is like true and what is right and what is wrong, and I will do that. A little more stakiyat thinking, and then it helps you because you're like, this now I know I'm safe. I'm doing the right thing. But I didn't grow up in that, and my family did not have that in their lives, and so there's a sense of just like, I generally became who I am through like a loving church. That like just like saw me, loved me, and I lean towards that. And maybe because I lean that way, I dare I say almost I care a little bit less about like what is the thing. Because for me, the fruit in my life has come through love. And when I'm full of love and I give that like something good happens in me and in people. And but it's this goes back to our other episode about bricks and jello. But it's easier to hold truth. It's like, tell me what's right and what's wrong. Och vi är olika i det också. Yeah. Men kärleken måste få genomsyra allting. Yeah. Även det som man håller för sant. But also, how was your... I'm not like... Now we're in Småland. This is another little Guds build thing for me. My dad was like super generous. He was like, he played cards and he didn't have like a normal day job. He's a poker player and money. He always paid for dinner. He always like just cared for people and just like gave money was never something he held on to a lot. And I think he probably wished nowadays, as he's an older man in life, that he would have held on a little bit more. But he was always giving, just like helping people out. He needed, and I think in general, I like have a bit of that. That's how my God's picture is a little bit. It's just like a God that's just like, you can't do too wrong. God will, it's just like he's too big. His love is too good. It's like, we'll be in the end. I mean, you want to like, don't want to miss God in the here and now, but like, we're all going to F up. Just like this God, his love is so generous. And it's a little bit of my personal picture. And I don't think like what it was like growing up in Småland. Just like money and just like it's more just like, okay, how do we take in a good way? How do we take care of the resources we are given? And almost like a harder grip on it. Ja, jag tror att man faktiskt kan härleda det tillbaka till tiden för Småland är väldigt stenigt. Och Småland har varit väldigt fattigt om man jämför exempelvis med Skåne som hade, det är ju inga långa avstånd men på den tiden var det långa avstånd. Så här fick man bryta sten, här fick man plocka sten för att kunna så. Det är därför vi har så extremt mycket stengärdsgårdar. Det är ju ett hårt arbete bakom dem för att bara få bröd för dagen. Så jag tror man har lärt sig någonstans att ska livet gå runt så måste man hålla i pengarna. Och jag menar, vi hade inte alls mycket pengar när jag växte upp. Jag har aldrig saknat mat, jag har aldrig saknat husrum. Men vi har ju inte haft råd att göra några extravaganser när jag var barn, tonåring. Det var extremt tufft ekonomiskt. Och det är klart att man fostras, eller att jag fostras av det. Vi ska väl prata om pengar i en annan podd här framöver. Can't wait. I'm talking about kids with, och det finns väl väldigt mycket att säga runt det. Men det formar ju ännu. Jag tänker att det blir en del av hur man är som snål som en smålänning, ett annat uttryck. Men det kanske inte är så konstigt. Och en västgöte frågar, kostar det något? Inte vad det kostar. Det frågar smålänningen. Kostar det något? Ja, man utgår från att det inte kostar något. Så det, och Skåne med sin dels närheten, det har ju varit både danskt och svenskt. Och
goda skördar. Det var liksom rikt. To go to like, okay, just a question for you generally. So very different, like money. I had a very generous father, very generous God of love. Was there an opposite effect of like, did you feel like there was enough love for everybody? Did God have enough love? Was it like, or is it like, okay, well... Nej, det har jag alltid haft med mig. Att Gud älskar alla, att det finns kärlek till alla. Okay. Ja. So there wasn't like, okay, well, I gotta be in order. I gotta be... Because like his love might not like reach out. Nej, alltså skillnaden där för mig är ju att det fanns kärlek till alla, men kanske inte tillräckligt till mig. Så alla andra är nog bra, men inte jag. Men det är bearbetat så länge. Did everyone feel that or just you? Nej, det är en omöjlig fråga att svara på. Jag tror att ganska många kan känna igen sig i det. Man. Ja. Och utöver att man ska bli tonåring, man ska bli vuxen och allting så fanns det som en klangbotten också. Det är klart att det är tufft. Sen tror jag att det finns andra berättelser som är helt annorlunda. Man förstår inte någonting av det jag pratar om. Yeah, det får man med sig något annat. Det är klart att det är så. Men generellt kanske man skulle kunna våga dra den linjen och säga att jag tror att väldigt många har brottats med detta. 100%. Yeah, and I would say, like, I think we started the whole chapter 1 verse chapter 3, like you're made in the image of God, perfect as you are, and then also fallen, or like sinner, we turn our backs on God. That's a biblical story. That's the plot for the rest of the story. Yeah, the first 3 chapters of the Bible, and I would say like everyone has different experiences of where they lean in that, and their culture absolutely represents that. I think the important thing is just like maybe to not hold too tight. I think the fear is that like I would say the danger is that if you hold too tight onto it and then it gets questioned, the rug is pulled under you and you're like, what do I have left? Yeah. That's why people leave. In my opinion. Ja, men det tror jag är en del av det. Och överhuvudtaget tror jag att man ska vara lite försiktig med att hålla för hårt till Gud. För att det är han som ska hålla i oss i så fall. Och jag menar, de ateister jag har träffat, alltså inte sådana här tokateister som bara det finns ingen Gud, utan som verkligen på allvar har kommit fram till det. De är ju öppna för att Gud skulle kunna, om nu Gud finns så får han ju överraska mig. Att det finns en öppenhet för det. Sure. Det har jag allra största respekt för. På samma sätt tänker man ska ha som troende att man är öppen för att Gud kan vara på ett annat sätt än jag hittills uppfattat. Att stänga sin gudsbild tror jag är lika med att den är snart död. Att våga vara öppen inför att Gud är större än vad jag hittills har förstått. Då tror jag att man kan få något levande inom sig. Yeah, a little scary though. The whole like being open about it. It's like feels a little unsafe at sometimes. Like, om du måste kontrollera det, ja, då är det jätteläskigt. Yeah. Men om man vågar tänka tanken att Gud är större än människan och att han är alltid större, då är det inte ett dugg läskigt. Yeah. Då är det attraktivt. Yeah. Men ska du bära Gud, ja, då blir det jobbigt. That's a good thing. Yeah, so what do you, that's I think a real thing for like a lot of people my age too, maybe your age. The idea is like when faith doesn't feel life-giving, it's like, it's not really doing it for me. Like, what do you lay it down? Like, what carries it forward? And I think you said it once about like personal faith and collective faith. It's like, well, you might not be really into this right now, but like stay within the community and let them carry it for you. You know, it's a sense of like, well, it's not that you're not the one that's carrying it. Ja, men låt oss bära dig ett tag. Yeah. I think that's been good for me. I think there's been a crisis, the gudsbild of just like, okay, well, my understanding of who God was a little more conservative in my early 20s, and it's always been a chasing game of like, I want to get back to like that passion and not a lot of questioning and doubting and like but I've kind of stayed in it, and I feel like a lot of things I've gone through the gamut to the other side a bit of just like, okay, well, people have carried me, and there's a lot of good here. Yeah, I don't know. Yeah.
Så våga vara öppen. Saker och ting förändras alltid och även om Gud inte skulle förändras så förändras min bild av honom. Och det är något sunt. All right. I have no idea how long we've gone. Nej, inte jag heller, men jag tror att det är rätt. Feels good. We'll leave it Det there. känns i vänsterknät att det är rätt lagom nu. Feels good. All right. Thank you, Daniel, for another. Tack för detta. Hoppas du får en fin vecka. Och till er som lyssnar eller tittar där hemma, var rädda om er. Glöm inte bort att vara öppen. Då kommer det in frisk luft i ert liv.